Och där kommer mål igen. Tommy Bolin smäller till den med en enhandsvolley. Så här ska det se ut när man spelar powerplay boxplay. Och som det var nyss var det riktigt mycket fram och tillbaka. Hawaii brukar man kalla det. Oj! Vad gör han, Stefansson? Bryts av Rasmus Sundstedt som gör att Filip Eriksson kan vända. Genom Viktor Andersson, Lian Åström, och det är ett drömmål av Lian Åström. Därifrån han gjorde 1-1. Här serverar han Åström och då är det Knuta som täcker. Speed från Garnevik. Här kommer Wille Knutas på Klinsten i mål! Mullsjö har 3-1 i Nyhemshallen. Dragningarna kommer från Wille Knuta. Norrut av den andra perioden av 56-4 till Sirius. Så kommer backa knacken mellan bena och då har Oskar Liljegran gjort sitt andra mål och kan göra det med ett konststycke. Och här är Garnevik och styr bollen i mål. Kim Garnevik, framspelad av Sebastian Palmqvist. Och Mullsjö vänder 2-5 till seger i förlängningen. Ryd, och det är 5-6 direkt efter Emil Ryd, ett 2-målsskytt. Sätt. Skjuter sen själv. Det blir en markare som håller på att ställa problem här för Kalle Benning-Sörling. Kim Nilsson för 2-0. Räddningen från Kalle Benning-Sörling. Utkastet. Kom in med bollvinsten. Vilken hinner dock ta hem manskapet. Avslut här. Som går på täckande. Och vi har 1-0. Vilken delikatess av Oskar Zett. Svända Gickström sätter full fart i pressen mot Nystedt. Nystedt tar en svår väg igen. Oj, vad kaxigt det är. Viktor Nystedt, vilken prestation. Man hittar Örvin Nilsson och Nilsson gör mål! Erik Nilsson gör 4-2. Vilken prestation av Viktor Nystedt.